Och då är frågan vad vi får för tider här. Daya Seto tar det hela. Ja, du kan väl göra om det där, Simon? Ja. Det var glatt. Det var lite stageat, men okej. Men berätta, du följer det här med spänning. Och det, nu har du den här finalplatsen. Ja, det var skönt. Jag grädde mig lite på förtroningen med Lu. Så jag ville ha en final. Jag kommer hit för Simon final liksom. Och, ja, jag är nöjd att jag lyckades ta en sån plats. Marginalerna igen. Nu jäklar ska det mycket sitta här då i finalen. Vad ska till? Nu har jag utebana, nu är det bara ösa. Så att, nej, det kommer bli kul liksom. Jag har 100 medel, det är 25 max av varje sim, så det är en simmares dröm om man säger så. Vad kommer du göra fram tills dess? Vila, ta ett bad. Jag gillar att bada. Sen är det bara ladda om inför morgon. Gå och simma lite och sen bara njuta att man är i final. Du är mycket på tv-serier hemma. Du laddar inte upp med det? Ja, jag kollar klart mina avsnitt igår morgon liksom, så att jag får hitta något nytt. Du får göra det. Lycka till nu. Tack.